Claim its power as your own. Sorun. Bir aldım. Aredo. Hayır mı? Sayıtayım ne yapalım? Är det våran tank också som sitter här nere eller? Super. Nej, ingen fara, vi är på den sista bossen i den här nu så. Med en jävligt våghalsig tank alltså. Ja, men alltså, när vi kom upp till andra bossen här, när hon började pulla allt det där skiten. Första pullen, litet pack. Andra pullen, halva rummet. Nej, hela rummet förutom en stol. Vad sa du? Vet inte. Det är nekrotik. Den sista nekrotik. På en tia. Behövs inte. Så. Men han var 241. Jaha, var han så här? Ja. Aha. Fram och på så de kastar den där skiten på varandra istället. Just in case. Behöver inte tänka på det någonting. Hex funkar tydligen. Vad är det i då? Ja. Yes, I know. Nej, inte bara det som är här, men med tanke på... fuck. Där dog jag. Nu behöver jag dö fort alltså. Men jag har ju secondary. Jag har ju en passiv andra liv i stort kan man ju säga. Soul exhaustion, så jag får ju en extra death eller extra liv på det. Vänta, är det en conduit? Ja, det är första grejen jag får från min hand, liksom. Den som ligger allra högst upp. Yes.
Fan, det kanske är värt att switcha alltså. Jag vet inte om det är, samma för alla eller... Ja, vi får ju inte en plus 2 på den här, det är bara 5-6 sekunder kvar nu så. Ja men jag lider, jag har ju 200 item level, jag känner 10. Ja, han ligger bra på damagen också så. Ja, vad ligger jag? Jag ligger 2. Ja, men beroende på situationen så kan han ligga allt från 1 till 4. I början var det fint. Trashback som. Yes. Åh, fan. Vadå då? Han litar på gruppen med andra ord. Eller snarare, han litar på healen. Han är dödsbenägen bara. Vad är han för någon? Jag antar att det är tanken, eller? Som står allt skit. Jaha. Ja, det är kul. Överlever han också då, eller? Aha. Det låter bra. Ja, ja, för fan. Ja, vi ligger på 4 deaths just nu, så... Alltså... Stå still! Nobody move! Vi kan stå ganska nära faktiskt. Speciellt magen. Don't fucking yes. Move. Där var det jag. Den går rätt på honom. Awesome. Och så riktigt. Vilka blir. Fuck. Chaos locked ska vi göra. Den är fin. Oh. Nej. Kommer den på? Nej. Eller? Nej. Va? Nej. Nej, har vi en till här? Den här stod jag så. Kan jag ta en snus? Ja, för riktigt. Det är poddtänder. Men vad fan? Där fuckar upp sig som allt. Oj, oj, oj. Ni kan stå typ så att ni kör mot bossen alls. Nu fan går ni snabbt. Nej. Vilken klass det faktiskt är där. Åh. Han borde inte röstat med den. Nej, ingen fara. It's okay, it's okay, it's okay. Nej, jag tänkte ha den till nästa typ. Nej, ingen fara. Drar du en soul på... Eller han, sig tank. Ja, på healen fan med tank. Tanken klarar sig. Nej, det är kämpa något på det. Akta, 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 akta. Jag var ju blind där som fan alltså. Oh, nice. Hey, what the hell? Är jag så jävla slåvan? To the victor goes the anima. Claim your power, paw walkers.
Jaha. Det gick han iväg med. Det är bara när jag köttar på en gång. Så det är en burning rush. Varför är man så långsam för? Ja, eller hur? Jaha, han vill inte, just det, han vill inte ta. Ja, just det. Ah, okej. Okay. Det är en multiplayer du spelar 50%. Oh shit. Nej, det var inte det, men han skippade den snarare. Fråga mig inte varför. Nej, alltså liksom så här, den här blir helt omöjlig. Känns som, för jag är så jävla slåvad. Jag är på väg upp. När som. Hur många kan han skicka ner på en sån? Är det bara en i taget eller? Ja. Oh. Precis alltså. Akta, akta, akta. Run, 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 run. Ja, den blir inte en samma sak. Han gjorde det här säkert med flit bara för att fuck upp nyckeln. Nej, herregud, det gjorde han inte. Nej, jag skojar. Det gjorde han inte. Han... Nej, tju. Men... Ja. Jo, klarar det. Förstås det, helvete. Problemet var ju... hooken på bossen. Att den fuckade så. Ja. Alltså, jag fattar inte ens alltså, vad fan ska skippa överhuvudtaget, så... Men det finns ju väl ingen direkt vits med att göra det, eller? Ja, där dog jag. Jag kanske kan få dig... Nej, men vänta med det. Jag ska kolla och se om jag har min second eller min passiva. Nej, det har jag inte. Ja, jag väntar med det där. Level re... Ja. Nej! Kom du hit! Behöver du där ringen? Jag ska kolla. Nej, det gör du inte. Om man tänker biz stat. Nej, det gör du inte. Du har två stycken 236er. Om jag kan uppgradera denna. Vill du veta vad han har? En 138. Nej, det väljer du själv, herregud. Vad fan? Okej, okay. Du får det. Oj, vad snällt. Nacka om en riktig jävla boost. Eller vänta, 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 nej. Just det, fan, jag kan inte... Fan, ser att du kan se... Fan, du... har för high level. Vad har du för high level nu, innan du byter? 200. 200. 200 page. 207 kommer jag på. 205. 205. Ja. Hur mycket fick du? Jag har 207 gånger jag bytte back liksom. Och sen... Alltså du sätter alltså det högsta du har av allting, alltså oavsett liksom vad fan som händer. Jag kan inte equipa... Eller ja... Vilken då? Eftersom han har en, den Shadowlands-nyckeln. Nej, men det är för att du har chesten. Exakt. Alltså så fort du får en ny chest, då skiftar du. Eller en ny nyck. Men... Ja, tänk på att det är 230 så... Och den där tar jag innan den här jäkla magen lämnar igen! Fast det var inte jag förra gången. Nej, men ändå. Jag tar portalen innan magen lämnar. Ska vi se.
Nej, det var inte du. Det var en random. Nej, det var du. Det var du. Det var igår. Jag. Var det? Ja. Du körde Halls. Nej. Vi körde Sanguin. För Sanguin. Det var det. Ja, det var det, ja. När Björn vart DC av. Det var det nog. Ah. Okej. Okay. Blir ni färdiga nu, eller? Yes. Blir ni färdiga, eller? Okej. Men jag har 205 just nu. Men jag har 160, 197, 197 och 140. Men det är bra. Alltså jag kommer nog göra så att nästa trinket jag får kommer jag byta ut då, så vad fan det är. Jag tror jag suttit på den här trinken lite väl länge nu alltså. Oh ja, men du behöver det. Ja, det är bara för att jag vill ha den. Jag har ju varit dum för fansen, så jag tror inte att jag har fått något trinket heller. Ja, förutom den andra trinket jag har på mig nu då. Jag hade ju valmöjlighet att få någonting. Men det enda som finns... Alltså, det roliga är att det finns inget trinket att köpa heller. Med ekonomin jag har alltså. Det som finns, 4 stycken 200-ringar och en 207-a. 200-ringar går på allt från 700 till 4000. Och 07-an på 74,5. Det känns... Okej. Nej, det använder jag på bossen för... Så vi kolla om jag har lite tur och kan uppgradera kort, ja. Men det är nice, då får jag ju en 239 i 26. Du får en 39 från Poltet nu då? Ja, det är bra. Nice, that's nice. Jag kan få en 242. 242, 236, 26, 26, 39. Så jag har ju tre... alternativ att välja på egentligen. Som är vettiga då. Visst. Sen är det typ att jag borde ta 42 typ oavsett, men... Yeah, right. No, I don't think so. Nej, men jag ska improva min raid valet till 252. Vet du vad de säger? Komplita den här aktiviteten på Mythic. Yeah, right. That's not gonna happen. Nej, vad fan säger jag? 4 grejer har jag att välja på, för fan. Nej, jag har ju 6 alternativ totalt, så... Ja, du har raid också, eller? Mm, jag har första på raiden där, då har jag liksom 3 heroics gjorda också, så det är lite skönt. Men jag lyckades med, vad var det igår var det va? Tror jag. Men vad har alla för keys förresten, som man vet hur fan man ska sticka någonstans? Jag behöver ha person själv då. Vad fan. Plague. Theater. Other side och mist. På typ 10 plus då. För de 4 ligger på 3, 8 och 7. Resten ligger på 10, 2, 11 och 12. Mm.
Jag hoppas mer på en Seater, för den boostar lite mer ändå. För det enda jag har gjort där på är en 7 på overtime på Trenaco. T.O.P. och får en liten Ruby for verkligen. Ja, men jag går och tar en Sigma så jag väntar på... Yeah. Hur mycket har ni kvar på den där förresten? Fan, klockan är ju liksom typ 9:45, det var inget bra. Vi får se vad klockan blir när vi är färdiga, fan. Vi får se om det blir något. Jag hoppas att få någonting i alla fall idag på kuppjäveln. Jag ska bara gå på Dustin och sen ta en sig, så jag kommer snart. Så fråga mig om jag vill joina en 40v40 event Mage vs DKs imorgon. What the fuck? Ska man göra det eller? Det är kul. No. Nej, jag gillar inte PvP, men det hade ändå varit nice att se hur det hade gått. Vänta, 40 Mage mot 40 DKs. Då kommer ju bara defkort på er. Oh. Jag såg 40 Warlocks mot 40 Warriors eller någonting. Okej. Okay. Alla Warriors fick ju stryk. Det var ju jättemycket A och E liksom. Innan de ska komma. Nej. Quickly, mortals, escape with Sorali. So, this is the prize you seek. It will never leave this prison. None have ever escaped the Sanguine depths. And neither will you. Pretty big today. Det är någon som fick 5000 daily quests. Helvete. Ja, 3000 daily quest. Oj. Jag vet fan vad jag har quest. Vart som är daily. Jag har styr på.
Jag har 4000. Dailies. Ja, kör. Woop woop. Får ni en key? Eller in time? Får ni key in time eller? Vad är det för e-level på honom? Men de är väl ganska hyfsade, de kan väl spreada. Så. Åka. Runder färdiga. Den är där. Tusen daily quests, seriöst. Det är kul. Ja. Kul är dailies. Jag är med mig att han fick en man får en chip på 5000 fucking daily quests på riktigt alltså. Get the life, damn it! 206. Special treasure. Maybe I should take a look at that. En malbog uppe. Varför? En bal då? En grej i korten. Ah. Det är ganska gutt ändå, cash up gear alltså. Som man kan få ut också. Ah. Jag tycker han borde gjort core ticket lite lättare att kurera. Det känns jävligt roligt att göra just nu. På den jävla research-skiten där, ja. Ja, alltså det tar så sjukt lång tid. Oh, ja. Det kan man lugnt säga. Vad fan? Kan man få skit från de här anima conductor grejerna egentligen? Är det random eller? Uh-huh. It is. That's not good. Come on. Eller hur? Han är en shaman, helvete. Jag tar på en märk av minst 3 runes. Oj, det gick snabbt. Ja, vad fan gör. Vad är det för runa man ska trycka? Det var en runa. Fan, Silvumen var ju lite roligare att spela på när man är i kort till sig. Jaså? Beware.
vad snabbt. Quartite Preserve sjunker i värde. Ja, vad är det, 500 alltså, guld eller någonting? Ja, nej, typ 200 nu. Alltså man blir ju rik på det, typ 2 grand refrux. Förut låg det på 1 och 7 i början. Och min server var ute nu. Oj. Det var lite ut. Vi har 23 stycken, jag ångrar att jag inte har sålt något. Kan du crafta eller? Jag vet inte ens vad man craftar om. Craftar väl legendary. Ja. Ja, det var ju bara skit man fick ifrån det. 35... 3 stycken 35 anima. Fick en jävla läder. Fick den jävla skit som jag fick på auction som jag kan sälja den där på 1200 tydligen. Jag tror att det kommer funka, men... Så det var ju en jättevettig grej att ha. Klägg på dig. Jag vet inte, är man bugg? Den körde vi. Förra. Den har en 8 på sig, den säger jag inte nej till. Vad fick ni den som? 11? Tja, why not? En 11 vadå? Plagefall. Ja. Vad säger ni? Ska vi? Ja, det är ju... kan man minka på. Mm. Gör vi så då? Ja, jag behöver lägga... trött satan. Jaha. Upp tidigt. Hur tidigt går det upp? 5. Oj, fan, jag går upp. Alla ni går upp tidigt. Ja, men det är lite skillnad från person till person här, eller hur? När går du upp? Lunch. På eftermiddagen då, eller? Ja, precis. Jag har gått tyst på dig. Goddammit. Vad hade ni för keys då? Ja, min...